Jörgen Mörnbäck var ett mycket observant men tyvärr också mycket uppriktigt barn. När Jörgens mamma som var hårfrisörska hade kunder på besök här hemma på Fjärdingsgatan i Göteborg, då kunde Jörgen komma fram och säga: "Tant Pettersson är tjock." Och när tant Ella var på besök, tant Ella som var sån där tant som alltid liksom vet ska skratta så fort hon säger någonting. Man blir ju inte yngre. Typ. Då kunde ju inte Jörgen låta bli att härma tant Ella, så man hörde in från Jörgens rum. Och det här tyckte Jörgens mamma var så otroligt pinsamt, så hon ruvade länge på sin hämnd. Men den hämnden, den ska jag berätta om lite senare. En dag läser Jörgen i tidningen att han har fått en lillebror. Och Jörgen och hans lillebror, de beger sig ut på ett Lucia-tåg. Och tåget stannade inte förrän det kommit ända fram hit till Lerum. Här flyttar de in i hus 3. Här inne börjar Jörgen spela piano. Han spelar så otroligt mycket piano att han en dag märker att han har blivit Povel Ramel. Om ni nu tror att härmapan Jörgen också var en riktig pratkvarn i klassrummet här på Torpskolan, ja då tror ni fel, för hans lärare har intygat att Jörgen inte alls gjorde mycket väsen av sig. Eller också kanske ni tror helt rätt. Det kan ju vara så att Jörgen satt och pladdrade hela tiden. Men att han när han pladdrade, då lät exakt som sina klasskamrater Morgan och Sven och Dick. Och sen var det de som fick skulden. Jädra listigt! Du kommer väl ihåg Jörgens mamma, hårfrisörskan som tyckte det var så pinsamt när hennes lille grabb ibland härmade hennes kunder och kanske till och med kallade dem för tjockisar. Hon ruvade länge på hämnden och till slut hittade hon det perfekta tillfället. Tänk dig nu att du är Jörgen Mörnbäck och du är i tonåren. Den tid i livet då utseendet är som absolut viktigast. Och det ska tas ett konfirmationsfoto. En bild som du vet kommer att följa med dig resten av livet. Och det är då din mamma, hårfrisörskan, passar på att ge dig den här frisyren.